Vänner och bekanta, idag är en väldigt speciell dag. För först och främst så ska jag få fiska med två eminenta personer. Och en av de här personerna är vinnaren utav Abu Garcias McHybrid-tävling. Och det coolaste är att han bjöd med sin polare Dan som även kom tvåa i den här tävlingen. Och idag ska vi ge Mälaren en chans med bara den här färgen på McHybriden. Häng med, jag tror det kommer bli en episk dag. Vad heter du då, min lilla vän? Jim heter jag. Jaha. Och här är vi Dan. Jajamän. Utan gäll. Yes. Här, min vän. Jävlar vad nice den vart. Det är sjukt likt alltså. Väldigt bra. Ja. Väldigt, väldigt bra. Tycker jag. Ja, den är hur bra som helst. Det är alltid det här svåra med att få en annan person att måla sitt formspråk. Men jag tycker de har lyckats ganska lyckats bra. Det är lite kantigare, men så blir det alltid. Lite mörkare, det enda som jag ser skillnad. Annars är det ju... Ja. Är riktigt bra. Fan vad kul. Ja, han verkar nöjd. Tror du vi kan få några på den där idag? Garanterat. Garanterat till och med? Det är ju fångsgaranti. Han sätter ribban först. Ja, men vad fan, vi kör boys. Ja, absolut. Det var lite kärlek. Ja, nu är vi framme i första spotten. Här är det ju som på Mälaren överlag, i den här delen, då letar man oftast efter 3 meters kurvor med gräs. Mm. Hittar du dem så hittar man oftast fisken. Så vi får se, det ser rätt grumligt ut, så vi får se hur grumligt det är. Som sagt var, idag var det ju bara din färg i all ära. Mm. För er som inte har fiskat så mycket med hybriden så finns det några små tricks man kan göra för att få dem yppliga. De är ju yppliga i kartongen, men man kan tweaka till dem lite mer. Hybriden kommer ju med 2 olika gummipaddlar, eller gummisvansar liksom. Och de här rackarna kan man montera lite olika för olika egenskaper. En sak som jag alltid gör innan jag kör igång, det är att lägga en liten droppe lim på den här. Så att den sitter fast. Det gör att jag kan fiska den hårdare, mjukare. Och den lossnar inte efter ett tag, för det är gummi är mjukt och hårdelen här framme är hård. De 2 tillsammans är inte så där optimala när man lägger in ett par gäddtänder. För då blir det så att de skaver. Men om du lägger lite superlimmar på, då sitter den här på mycket längre och håller bättre. Då bara gör jag bara så här. Och så lägger jag bara en liten dutt där. Så. Så får den torka till. Jävligt spännande att se hur Mälarens gäddor gillar den här färgen. Jag tror att den kommer rocka fett alltså. Hybriden finns ju 2 storlekar, en lite mindre och en lite större. Och idag tänker jag, eftersom vi bara ska fiska med hybriden i den här färgen, så kommer jag rigga en liten med en curly tail. Så då bara skruvar man av den här tailen helt sonika. Så här bak sitter ju då en liten tailskruv, fäster vid tailen. Och då, det som är lite fiffigt med tailen är att man kan få olika egenskaper på betet beroende på hur man riggar den. Exempelvis, riggar du tailen neråt, som då den är målad efter här, då går den lite djupare och är lite mer stabil. Men riggar du tailen uppåt, då går den grundare och får ett mer svung i vattnet. Exempelvis om du ska fiska ovanför gräs precis, då kan ju det här sättet att rigga den på vara mer fördelaktigt. Men idag kommer jag vilja fiska lite djupare, så att jag riggar min ner. Hur länge har ni hållit på att bygga bete nu? Jim, berätta. Vi började samtidigt. Ja, Dan. Ja. 5 år sedan tror jag. 2017 stod det på de första. Ja. Berätta, hur började det? Var det så här bara... Ni vaknade upp imorgon med ett andligt uppvaknande bara, jag ska bli betesbyggare. Vi hade ju en polare som redan började innan. Där! Satt upp! Jim. Nice! Första. Det är riktigt den var liten, men... liten, men det är en gädda. Vill du ha en hov eller är du cool? Nu ska vi se här. Verkar som mälargäddorna gillar den där färgen.
Oj, oj, oj. Det där är en gigant. Riktig gigant. Kolla, en riktig silvergädda. Ja, fin den var. Det är lika bra att du poserar lite med det här. Det kan ju vara den enda gäddan på hela dagen. Det hoppas jag inte. Du tog ju den här storleken som Dan brukar ta. En stekpannefisk. Ja. Äppar det. Så. Då finns det en tradition här i båten som man måste uppliva. Mm. Du är inte allergisk mot gädda, va? Nej. Då får du resa på det här nu. Usse. Vet, som barn blir man ofta döpt. Här döper vi folk så här. Mm. Så, nu har du lite gädd rakvatten här. Ja. Mm. Så. Jag får lite skägg dock. Nej, men det där gick bra. Och sen kör jag likadant här. Så. Mm. Nu kör vi. Nu kör vi. Ja, men tillbaka till betesbyggnadens värld. Vad var det liksom som triggade igång det då ordentligt? Det började med att man ville få fisk på sitt, ja, på sin egna kreation liksom. Ja. Jag har alltid gillat att köpa handgjorda beten. Ja. Mm. Jag har nog satt ett gäng av dina i botten som jag ångrar nu att jag satt i botten. Jag köpte den 07 och där för 350 spänn eller vad de kostar. Där, bra. Levererar. Fiskar ni bara med eget normalt eller fiskar ni med annat också? Nej, jag kör faktiskt bara med eget. Ja, det är jag stort sett. Det här är nog årets första kast med något annat. Känns det? Känns det som du är otrogen? Ja, lite så. Ja. Så det. Ja, jag förstår det. Jag fiskar också bara med eget. Men det blir så. Men när ni började då att bygga beten? Ja, då blandade man väl lite grann i början, precis i början. Ja. Stålsatte ni er sen och bara, nej, nu åker jag bara ut med mitt här. Men sen vart det ju som det, om det... Det blev alltid, från när man gjorde flera så blev ju lådorna fulla sen med bara segna. Ja, jag fattar. Sen var det någon modell som man saknade, då byggde man någon likvärdigt själv liksom. Så att man skulle ha det. Man ser att det är kvalitet, ser du? Han är en riktigt stor jävla. Det här är en stor. Oj, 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 oj. Det är nu det händer. Men den är nog större än minnen. Ja, ja, det är den faktiskt. Ja. Den är fin! Oj! Oj, den var ju... Något bättre i varje fall. Oj, ja. Det kunde vi inte alls göra. Det kunde vi inte göra. Han fick ett ryck där. Förlåt. Ja, det är lugnt. Ja, sorry gubben. Ingen fara. Fan, det var den största gäddan du har fått. Så ja, det var ju det. Nej, men det var en 85 i alla fall. Det var det faktiskt. Det ja, lite. Mer ledsen än Harry skulle jag säga. Men... Förlåt. Förlåt. Jävlar vilket hugg. Var det så? I gräset. Känner du den? Ja. Vad hårt hugg. Ja. Det är nästan göshugg. Det är ofta gös här. Ja, det är det. Ja. Nu har jag den där känslan. Kommer det smälla. Fast man får ju aldrig säga när man har den där känslan för då händer det ju inte. Du är redan förstört nu. Ja. Den jävla svin. Fan, jag är så beredd. Det, mitt tips är, nästa gång du gör får så här. Gör inte så. Ge den till mig innan du har gjort så här. Det här är intressant. Men jag tror vi ska lösa det här. Jag är optimist. Men däremot så tror jag att jag måste ta mina glasögon. För jag har ont i ögonen. Just det här skatboet, jag skulle säga alla skatbo är bra. För det gör en faktiskt till en bättre fiskare, det är mitt tips. För att det hjälper en att liksom stanna upp lite grann i sitt fiske och fundera på vad fan man håller på med. Ta tillvara på varje stund ni kan få reflektera över ett fiske. Och här är ju ett sånt som jag brukar kalla för klassiskt Kodak moment.
Väder. Bra! En liten. Jag tycker ändå den ser ut att vara större än alla gyms. Ja, det är den ju. Men det... Törs du låta mig göra det här? Ja, han hoppar loss ändå. Ja. Då slapp vi göra bort oss du och jag igen då. Ja, exakt. Fula tur. Vi ska lägga sig där lite. Jävlar, vilket hugg. Bra där. Den här är lite bättre. Bra. Du har hämtat mig hår. Tailen. Vill han ha. Han har en bra fisk. Såja. Nu börjar det likna något. Bra gubben. Så här ska det vara. Jag kunde inte låta Dan komma ikapp med antal där. Nej. Jag tittar på 82. 87 tippar jag på. Ja, jag tror också. Det tror faktiskt jag. 86. 87. En bra gissning. Men den var ju bra, skit. Well played, sir. Mm, bra jobbat, gubben. Tack. Nu tycker jag Dan ska få lite skägg också. Han har inte fått något. Jag har ju faktiskt inte. Kom nu. Oh, han fick en ordentlig också. Kärleksfullt och fint. Det är bra att du tar seden dit man kommer, det gillar jag. Ja, gött. 3-3 nu då. Vi har ju en som har noll också. Yes. Ja, just det. Det har vi. Man kanske inte alltid ska väcka den varg som sover. Nej. Jag tänkte komma till det. Det brukar ju vara någon som får en stol i morgon. Jim. Du är ju betesbyggare, kreatör, och mycket av dina färger är ju rätt originella. Även fast man samlar på sig liksom mycket av den amerikanska attityden upplever jag i alla fall. Hur tänkte du när du gjorde den där färgen? Alltså jag ville ju ha någonting som skulle sticka ut från mängden. Så ville jag ha kontraster mellan den här mörka, chartreuse, gula buken och sen det här poppande ögat, det döda ögat liksom. Mm. Men det är genialiskt att använda de kontrasterna där. Du får ju tre stycken blink eftersom hybriden flashar ju mycket med buken. Du får ju liksom flashen från ryggen, det svarta, som bryter mot silven. Och sen så går det ner mot det chartrösa liksom. Klockren i alla fall. Jag skulle säga en modern fegis. Men du sa att den från början hette den något annat färgen. Ja, från början hette den Dead Leopard. Ja, hur tänkte du då? Jag tänkte på Def Leppard. Ja. Är det någon favoritband eller? Nej. Nej, du bara tänkte... Det lät jävligt coolt. Ja, okej, det var så. Ja. Jag sen tyckte att Ghost Walleye var ännu bättre. Det passar jättebra. Mm. Ja, men först och främst, jag tänkte det var ju rätt... var ju väldigt generöst av dig att släppa med den här luffan. Berätta nu, hur hamnade han här? Liksom... Dan var ju också en av finalisterna. Och jag tänkte han får väl hänga med på ett tåg han med. Var det så att han kröp hem till dig när du annonserade så att du hade vunnit och bara alltså jag orkar inte mer. Han var helt förstörd. Så vi hör ju oavsett varje kväll. Så det... ja, så var det så att han låg i ditt knä i fosterställning och bara jag vill också. mer eller mindre. Vad hette din färg då? Jag vet inte om min hade något namn, den var den där regnbågsfärgade varianten. Men jag tänkte om den hette något coolt. Nej, det gör den väl inte tyvärr. Jag kom aldrig så långt, jag vann ju inte så då fick den ingen namn. Men om vi döper den idag, kan inte den heta Death Metal? Ja, det kan den få göra. Jag tänker på den här t-shirten liksom, där det är en My Little Pony med regnbågen och står Death Metal under liksom. Ja, det kan den få heta. Nice, då har vi... Ghost Walleye och Death Metal.
Alltså man hör ju, det kommer ju från samma ställe liksom. Mm. Mycket död. Mycket död. Litet spöken samhälle, det finns inte kollar ni mycket med såna här skräckfilmer och sånt? Nej, det blir inte mycket. Nej, det blir inte mycket. Kort och koncist. Mm. Ja, du får först den hänger stor här. Kaos. Han vill inte ens komma i ledning. Nej, jag försöker sabotera den bästa jag kan. Tack. Vi får se om den här är kvar. Det där var de sminta. Aj, fan. Tre, tre. Fyra, tre väl? Fyra, tre. Tre, tre. Du ser. Där. Där. Så de hugger hårt, alltså stenhårt. Mellan, ja. Ja. Ja, de är arga här på. Den är inte så bra, tror jag inte. Nej. Det var en liten. Den var liten, men den högg som en stå. Bra, gubben. Det var den ifrån. Tycker du om färgen än så länge? I love it. Svinbra. Grym färg. Det var ju därför du vann, förstår du väl? Ja, ja, ja. Ja. Oh. Han fann inte landa, sladdjärn. Bra till tailen. Och direkt upp på nedslag. Det bästa med det här är att jag leder med tre fiskar. Det är inga pauser utan ni bara kastar i och kastar igen. Ja pojkar, ni har ju gnällt hela dagen om att vi bara fiskar gräs och sånt där. Nu blir det grynfiske här. Kanske passar er melodi lite bättre. Det här passar oss. Ja, nu får ni bevisa vad ni går för boys. Det tycker jag vi redan har gjort. Nej! Men han var snabb i kommentarsfältet där. Det tycker jag vi redan har gjort. Här. Kan du den? Nej, jag har, men den här är inte större. Den här är jätteliten. Ja, men nu är det bara en bakom. Känner du nu? Svettas du? Känner ingen press alls. Han är kaxig den här jävlar. Lilla gubben, vad gör du här? Jaha, det var en fisk. Bra, lilla gubben. Fan, du närmar han sig. Han har det. Hur känns han det? Gick i kapp nu. Han gick i kapp nu? Ja, för den här är ju inte mothöjt alls. Det är samma fisk. Jag har bestämt mig vad priset blir. Vinnaren får bjuda den andra på lunch på Hare Krishnas restaurang på Fridhemsplan. Det låter jävligt trevligt annars. Du är väl redan stammis där, Jim? Om jag är stammis där? Nej, Jim. En timme kvar, en timme kvar! Öka takten, sista kvarten! Åtvidaberg! Men vi ska äta smörgås också. Smörgås. Mackor, det kan man aldrig tröttna på. Så. Ja, vid basen då. Sen då är det viktigt när man gör så här mackor att man liksom, oj, man häller inte för mycket olja i båten utan det ska ju på mackan liksom. Sen. Så,
Sen är det så här, ost ska inte ätas, det ska upplevas. Jävlar, vad hungrig jag har varit. Ja. Jag har faktiskt också fått något inte långkasten. Ja, jag brukar sällan ge mig. Du börjar ju alltid kasta innan man har ankar eller någonting. Vad hette den där? Sweet basil. Sweet basil. Den var ju fan grym alltså. Åh, tackar, tackar. Vilken jävla macka, tackar. Där har ni den. Mm. Vad kallar du den? Den heter dödsmördarmackan. Känns det bra, grabbar? Var det dugligt? Superbra. Det var gott. Mm. Det ser ut som att ni är på en riktig dejt. Alltså. Ja. Solnedgången. Kika lite på dina beten här. Var någonstans får du mest inspiration då? Det är väl det som andra betesbyggare, bara själv, tycker om att fiska med. Mm. Anledningen till jag gjorde den där, det var för att jag ofta fiskar kädjiggar. Ja. Men jag ville ha träbete. Mm. För jag gör inga jiggar, så då fick det bli en sån där. Mm. Vad gillar du mest att fiska med? Mörka färger eller ljusa? Eller? Mm. Jag var förut, körde jag bara naturligt nästan. Mm. Nu har jag nästan svängt över, så nu kör jag mer Fire Tiger och sånt. Så det är lite blandat. Det beror ju på vad det är för typ av vatten också. Jag tycker att vi checkar upp den här nu. Vi har typ en timme kvar innan det kommer börja bli mörkt. Vi har en bit att åka. Så vi bränner av det här. Det är ett stort, stort, stort gräsflak med sten. Nu ska vi se. Känner att du kommer snart dra ännu väl? Där så. Bra där gubben. Munspel. Hot as lava. Kul gubben. Ska vi ta den där selfiesen nu då med en gädda? Ja, mina vänner. Det var en fantastiskt trevlig dag. Det tycker jag. Att få äran att hänga med er och bli uppfiskad på läktaren och få se er gnabbas och er kärlek till att spöa varandra. Och nu ser det faktiskt ut som mannen-myten. Mannen-myten som till och med han som har vunnit hela den här hybridtävlingen. Han som har skapat den här fantastiska färgen. Ghost Walleye. Det ser ut som han går ut som segrare här. Det är inte många kast kvar nu. Vi vet inte. Vi försöker få ett Kodak moment här med solen och allting och liksom rappa ihop det rätt snyggt. Men hur som haver, en sak vet jag i varje fall. Den här färgen. Kolla in den när den landar eller kolla in den i butikerna. Den kommer leverera mycket fisk. Ghost Walleye. Av den här finningen. Iman Bates, han har skapat den här fantastiska fina färgen. Ja, jag tycker det har varit en superdag. Ja, det har varit. Ser du? God mat, fisk. Ja, mycket fisk. Väldigt god mat. Han kan det här med att laga mat, det kan jag säga. Nej, det har varit en toppen dag. Det finns inget mer att säga. Super. Sista kast. Mm. Det kom nu då. Nej! Så var det med den. Det här är extra roligt om du hade fått det faktiskt. Ja, på sista jag kastet. Skulle ha sett hur tjurig han är. Det blivit en ingen man. Nu får du ingen mer kast om.
Shit, vad roligt. Oh, ja, men det är fantastiskt, grabbar. Verkligen, helt underbart. Ja. Ja, vad askul att få fiska med. Det var skitkul. Ja, detsamma. Jätteroligt, verkligen. Ska vi köra en gruppkram, pojkar? Gruppkram? Gruppkram. Åh, kom! Och det är så pass. Åh. Man känner obekvämande, det fastnar. Ja, eller. Ja. Var fan kom det där ifrån? Den var ju min hand. Så den hade kunnat vara i din nacke. Så het så att den till och med fastnas i kranen. Bra jobbat, boys. Alltså. Tack för idag.